Så ja, så må jeg klare meg. Så det var skekare från rikla panika. Jag vill bryta när spörs så kan man lyssna Josa. Jeg prøver nummer 5 at nå at jeg skal. Ja. Nummer 5. Ja. Prøv kassaballen vet så. Kör pröva han. Det är nummer jag läste på nummer 5 faktiskt. Nummer 5 suck. Nummer 5 är så cool det är Det är ju bara synd. Han så cool det var spreadsheet. Det är nummer 1 då. Du bara lampor i ballen. Vad suckar? Som Tomer. Shine on the Ghost. Han är shit, det är väl lik med video. Oh my god. What? Titta på honom. Nej, du har sagt det med. Nej, fan. Hallå! Ja, nej. Nej, det blev jag nästan med. Ja, just det. Hade du Brenda River? Alltså han sätter armor. Nej, jag tror jag ska inte vi. Det står för någonting jag låter. Ja, så hur blir det såna här höckna och elm och så? Ja, pröv gick om flana bränt Leo här uppe. Vi måste vi är inte högt nu. Du kan väl spela loose och äta lite. Ja, jag har börjat på det. Vad är det inne så man vet med saker. Tack, bara nere. Forgive me. Shit! Ghostbusters! Unite! Han är tatt med. Han är det. Aj! Fannan till. Queen är alltid rakt akkurat och så tar man själv det där så lyser man point av det kan ju. No! Don't separate from the group. I'm sorry. Utan gå tätt med. Don't separate from the Det bara kan inte Stop what you meant to be. Jag fucking skoppa med. What you meant to be så liksom vad det är. Ja, säg vi stäcka med skoppa med väck från allt det här. Tvattla du. Shine on a light. Nå, inte kom det. Ja, det är kul. Nej! Jag vet inte bräcka. motherfucker. Ja, jag touchar det. Han är bättre vi med. Ja. Nej, du klarar inte! Ja, jag sa det och så puttade han ner det. Ja, okej, vi må branda det är så läge då. Ta det över gå att du reagerar. Ja, det är det. Oj, Kom det här. Men då är de flöv ut helten. Jo. Så kan du. Jag vet inte. Skit i korsan nu. Jag kanske jag var ångavs löv och inte jag lät flöna bränna. Så är det stink. Kom igen dit. Nej, det här är inte du finner något helt om flöv ut för computern. Nej, jag så gick du i själva flöna. Tror jag. Så det är så känt ut. Jo. Men du vet ju jag vet inte att ni Hörna efter. Nå, hade jag förbi mig ju. Ja, kom på i mörskrattet. Börja för är 80 jag klarar det. Det är något annat vi gör så. Säg det inte för. Jag tror det är du. Och han är just det. Du. Ja, det är bra speciellt någon. Bägge bräcker vet. Jesus, konstant blir det lite. 20 Det var 24 timmar stream här typ. Du får säga alltså så lite i ötlånmatte. Brukar man inte. För det är grön då. Oh my Men god. Inte game. No, du säger det så mycket. Ja, du är lite här klä kanske. Inte nästa vi roboten är så är det är Ja. Låt inte kontakta roboten är det så stäcka där han lyser. Shine my heart. Asta film, jag var så negios. Hur så slapp du med på där? Att det så lätt ut. Alltså bara snurra en runt roboten av ju. Just. Spann the cover. Oj, så. Jag vet inte det. Jag tror jag snack. Han kan gänga. Jag skulle vilja med den inte. Han kan ju verkligen det. Bara nu så måste jag där nu tror jag. Du kan bra. Säg det så köpte
säger prov nummer 5 där stripper. Det ser som att det vill jag just. Det ser så inte lätt. Andreas extra. Och så ser Säg på det. Säg kan lägga röv och kosten är inte själv kan jag näkna med att annars för en orealistisk. Och så gör det hatta. Det är faktiskt inte just med Joshua där. Nej, det är visst om Jesus så det looks Andreas när han inte som jerk eller kunde du inte Andreas kunde akkurat som Jesus lista i rörelse. Vi ser löjda av nummerlagen till vattnet. Ja men så låter botten se till att kan han tatta sig. Eller som tatt gärna den. Seriöst? Det är visst skoga. Låt med gränssöran läckt väck. Goldström tatt vi rätt så Ja, det är vittlar. No! Det är jag klar. Och det är tatt vi. Det är Elise här för. Ja, det är tatt och här ser ut där också. Åh, det är det! Jag kan förvirra här som botten och där som du skulle räkna. Han förvirrar mig totalt. Thank you. Ja, han har också tatt vi kommer här nu. Nu kommer ju mot det. Han är bara för sig där i botten. Ja, vad vill inte. Åh, men jag sockar bättre. Bättre oss nej. Det är han Vad är det? Fuck are you? I can't weird. Andreas. Nu är Sam med en då. Han kör där i lugna. Tack för början. Ja. Emma. Vilka är det han här? Fucking lord. Men vad som är skilligt är att du ångade med akter botten. Han kan räkna botten. Särskilt du ägat mig det. Fan då. I'm back. Han är back i vägen. Tror förbi den grejen. Det skriver så lugnt. Han är... Vänta! Hade du stått? Jag kan fan mig. Det är bra. Han är där! Han är där! Simon! You're bench for that. You're so fucking bench for that now. Oh my god. Tack att jag är Vad? Vi kan inte power inject när de lyssnar norskt, ja? Han är ju helt i hjörnet. Han är ju... established här i ögonen. Jag brukar spela ruinen. Tror man kan ta giv det? Här var det! Yeah! Jag vet inte. Hatta Sato! Kussen slatt Jag vet inte att det lika är, men det kärte. Hej! Åh, fuck, Linda. Han säger det alltid. Alltid. Bättre Jack när jag ska göra. Vad gör vi? Va? Nästa! Fan då. Jag är inte klar annars. Jag säger så spel. Ja, där kan vi in igen. Fan då. Att ta fyr det! Här är bara Louis nu. Ja, men bara det också. Han Ja, kampar fuck you av så. mig, okej? Ja, han är rätt. Alltså. Batcha med. Han har kommit med sig. Ska du dås Petter? Vad gör vi? Jag är uppe. Jag känner det när vi... Yeah! Ja, bättre ja. Nu lever han där. Alltså, det stod där, det? Men jag vill känna på honom. Vänta. Ja, bara så. Han är så cool. Alltså man vill inte peka. Man ska bara vara helt till. Bara inte det där. Hvis jag vill peka, då blir det samma panna. Nej. Typ att tills Kanske är det häftigt för pannan. jag tror det är inte så. Han Det hade- är förstörda. Jag hade liksom kassabannen, det här där, och då hade liksom tagit det här så rista åkare. Aj, jag spaller mig. Linda kom lite i en uppblåver. Atle. Vet inte. Atle lite så ja. Så ser det för igen, hicka efter höttna så där.
Och pröva att bruka lomman lite så särskilt. Stress. Lilla var... Cooler. Du var Luigi. Fuck. Mario. Where that? Det är så. Okej, till... Ja, där tatt vi med. Vi är med, andra film med! Ja, jag visste det. Jag fick ånga igen. Ja, däcka. Jag är så syna. Du bara inte vi, kom. Anker hyllan. Tu, stopp tu. Du är så syna. Tu, ja. Boja bara nu. Det är snöjt att spilla vad du är. Shine my heart. Don't go break my heart. I keep breaking heart. Vad bak! Batcha mig han. Han batcha mig. Ja, okej. Så kommer vi stanna så just. Kanske blir det. Spilla på den röjsen på. Men tvätt på röj med mindre Asperg. Asperg. Oh! Ja! Dodge. Just det. Ja. Jag är helt rätt på det. Flippet! Jag får upp här på det. Jag kan samlas där. Du har ser upp, ja? Ja, jag kommer. Seriöst! Jag kan med omringan. För Andreas för den dagen. Jag kommer vid Lente. Nej, sumo. Ja, men. Däck in hörna. Så nice. Nu är det så riktigt vidare kan jag. Busting Ghost. Busting Ghost. Double for Ghost. Hejo. Busting all the Ghost. Hey, det är själva. Den dagen till. Det är slut! Ja! Surround her! Runt i den också. Ja, jag får vad ska hända till det. Jag är bäst, jag får man bäst. Suva! Ska du spela... Jag spelar Sims. Spelar Sims. Andreas, är det du som är bredvid? Nej, han är uppe. Jag heter välkommen hit. Ja, det är så. Jag var omringa! Det är liksom mer höjdet där så. Alla de olika. Ja! Jag heter välkommen. Men bara bett nu också så okej, fint. Låt det bara för utslut dra. Men så blev vi omringa här för det slapp Åkesson. Nej. Jag gick på Åkesson. Nej, jag orskar inte spela mig. Orskar du That's concluded. It's concluded. Jag ska inte sinka va? Va? Sinka.